God morgon allihopa. Välkomna tillbaka till en ny video. En ny god morgon video fast nu står jag upp istället. Nu kan jag säga hur varmt det är ute. 2,4 plusgrader. Så är det. Om ni kan se, jag vet inte. Nej. Jag har svårt att se. In i kameran. Ja, skitsamma. Ja. Så är det. Yes, jag hoppas ni får gott. Det har jag gjort. Nu måste jag dra till bussen. Ses vi i nästa video. Hoppas ni har sovit gott. Det har jag gjort. Ses vi i nästa video. Och god morgon om det här, Jennifer. Även, som jag sa igår, inte för mycket kommentarer. För då blir det liksom rörigt mitt huvud. Menar inte, men det blir rörigt. Det blir liksom lite för confused blir jag. Lite förvirrad om det blir för mycket. Ja, men vi hörs nästa video. Hej då.